Men åh nej. Aj. Okej, jag har två hjärtan. Det här var ingen bra idé. Jag sticker härifrån. Hej så säkert folk, du är här och välkommen tillbaka till en ny Minecraft-video. Det är dags att fortsätta här i min överlevnadsvärld. Och i förra avsnittet, då byggde vi alltså det här lilla skjulet samt att vi börjar på en grotta. Och vi har skaffat några saker. Har ni inte sett förra avsnittet så får ni jättegärna gå in på kanalen eller på min spellista då med Minecraft-videos och kolla på den så ni hänger med liksom. För det här är ändå en serie där det liksom kommer vara del för del. Så det är bra om man kollar igenom dem del för del också så man hänger med liksom. Men vi ska alltså fortsätta idag. Och jag har inte direkt några planer utan vi får helt enkelt titta på något medan vi kör. Men jag vill börja med en sak och det är just det där med stenarna. För jag fick jättemycket tips från er tittare. Ni berättade för mig att man gör så att man värmer sten igen. Och då får man tydligen sten till de där slabsen jag vill ha. För jag använder ju nu vanliga stenslabs. Eller brickslabs använder jag till och med. Wow. Men tydligen om man, vi gör så här, vi tar bort några fler cobblestones här. Man värmer först cobblestone och sen värmer man stenen man får av det för att få en helt annan sten. Så vi ska väl kolla lensten. Wow, okej. Det är precis den jag letar efter. Det är såna här fast i slab typ. Så nu är det alltså ett block man kan ha. Okej, jag har ingen aning om hur jag missade det. Men tydligen är det så. Så tack så mycket för att ni berättade det för mig. Då kan vi alltså göra en sån tak som jag ville ha från början. Jag fixar det. Och vi ska då också sova nu. För det börjar bli kväll här. Precis då innan vi lämnar. Jag tänker vi får nog så länge stänga utanför. För om vi gör så, då får vi inte ens plats att gå in här. Så det blir inte så jättebra. Vi sätter den där och tar en tupplur. God morgon allesammans. Vi plockar upp den. Och nu borde vi ha lite mer sten. Så vi ska lägga in det igen då. Och vi kanske ska göra så att vi skaffar två till. Det borde duga. För att nu har vi fyra just. Och vi vill ju ha sex stycken för att få ett jämnt antal. Om det ens räcker. Jag vet faktiskt inte. Jag provar på. Och så får vi se helt enkelt om vi får tillräckligt med lensten. Och medan det värms så tänker jag att vi också gör så att vi förstorar huset lite grann. Tanken var ju att det här skulle vara temporärt, men många av er ville också att jag skulle stanna här. Så för stunden tänker jag att vi slår lite mer permanent. Jag vill inte säga permanent helt, för jag tror att jag kommer flytta i framtiden. Men i alla fall något sorts så här, hus för längre bruk. Kan jag anta att man kan kalla det för. Jag ska bara förstora ett steg, för vi måste få plats med vår säng. Men annars tror jag inte vi behöver göra så mycket större hus för stunden. För jag tänker att det här huset är inte ens jättebra, utan jag vill ha ett annat hus senare ändå. Så vi kör något så. Och vi kan ha kvar allt annat som det var. För vi behöver liksom bara ett större steg åt sidan till sängen. Så dörren och allt det där, det kan vara helt normalt. Och sen sätter vi in sängen där. Och nu har vi lite större plats här. Men jag gör så att jag tar bort hela taket här runt om. I alla fall utkanten. För det är den vi ska byta ut då mot len stenslabs. Och sen kan vi då fylla på här. Och nu har vi alltså ett litet större hus. Som är 3x2 istället för 2x2. Så det är liksom bara ett steg utåt. Men sådär, nu har vi 7. Jag beräknar lite fel men det gör inget. Och då får vi alltså 12 lena stenplattor. Som vi då kan sätta upp här på huset. Precis som en village. Och det var lite det som var tanken. Åh, jag missar två till. Så där. Och nu kan vi då göra klart alla de här slabsen och sätta upp så vårt tak blir då färdigbyggt. Så där. Yes, nu har vi ett lite bättre hus här. Och jag tänker att vi passar på också att göra så här. Vi tar upp plantan här. Lilla blomma. Så, och så ska vi göra en röd säng. För det var någon som ville att jag skulle färga sängen. Och jag tänker, varför inte? Den är väldigt tråkig som den är. Så jag tänker vi köper den klassiska röda färgen. Det som var det enda alternativet för förr i tiden. Men ja, så vi ska bo här ändå. Tänker jag också att vi kan börja fixa till lite här omkring. Jag brukar gilla att liksom fixa till och göra rent på tomten liksom. Så jag vill inte ha en liten sjö här. Utan jag vill liksom ha platt mark vi kan göra en farm på. Och sen har jag också tänkt att vi ska fixa lite armor i dagens video. För just nu har jag ingenting på mig. Och jag har typ ingen iron kvar redan nu. Så vi ska nog börja med att fixa vår gruva. Så jag tänker att jag börjar gräva ner lite. Och sen ska vi också leta efter diamanter såklart. Men det, jag tror vi kommer ta det lite senare. För det kommer ta ganska lång tid att hitta just det. Men jag gör lite fler facklor. Så, och sen börjar vi helt enkelt gräva neråt. Och jag brukar gilla att göra en 2x2 tunnel så här som ni ser. Så det liksom är lite plats där man kan gå ner. Och sen också 3 eller 4 till taket. Jag tror nästan 4. Det är ganska mycket.
Men det gör så att man inte slår huvudet när man ska gå ner liksom. Så det går mycket snabbare att gå neråt, vilket jag tycker är väldigt bra. En fackla på det, och sen är det bara fortsätta rakt ner. Jag tänker att just den här processen är kanske inte så jätterolig att se, så jag kommer klippa fram lite grann då när jag har kommit lite längre ner. Just det, något jag glömde nämna, men jag har säkert redan lagt märke till det. Det är att jag bytte då till höger hand, för många av er ville att jag skulle göra det. Det stör inte mig så jättemycket, och jag antar att det blir bättre för er, för det var många som störde sig på att jag hade på vänster hand i spelet, vilket jag kan helt förstå, för en majoritet av personer har ju är högerhänta för första, och sen är det också det vanliga man brukar spela med, så jag kör på det, så blir ni nog lite mer nöjda. Speciellt då det inte stör mig jättemycket. Oh! Där gick min pickaxe sönder. Nu är problemet det att jag inte har någon iron kvar. Jag har bara en iron bit. Och jag måste då göra en stenpickaxe då. Men jag tänker så här, hörni, det kommer inte vara värt att gräva rätt ner här, för chansen att vi hittar en grotta och sånt, det är inte jättestort. Så jag gör så att jag gör en stenpickaxe, sen går vi och utforskar lite och kollar i grottor istället, för det brukar vara mycket enklare att hitta iron på det viset. Men sen när det kommer till diamanter och liknande, då vill jag nog att vi har en egen gruva där man liksom kan för det första stripe mine, om ni vet vad det är, att man liksom gräver i rader, och sen också har man mycket mer kontroll och organiserat utarbete liksom. Så jag tänker det blir nog en bättre idé. Okej, men vi sticker bort ditåt, för där ser det ut som att det är ett berg, och då gissar jag också att det säkert finns en grotta i närheten, till exempel här. Här var det lite flickande gräs, men kol också. Dock är inte det riktigt det jag letar efter, så vi fortsätter hit bort. God dagens herr Blackfisk, hoppas du har en trevlig simtur. Vi ska upp här tänkte jag, och nu hoppas jag att det finns någon grotta här i skogen, för att jag måste hitta mer iron. Jag har typ ingen iron, och jag fattar inte hur jag kan ha hittat så himla lite hittills. Alltså all iron vi har fått, det är från en dungeon. Alltså det är helt galet att vi inte hittat någon naturlig iron ännu. Aha! Här var det ett träsk, och här nere, här har vi en grotta. Ja, vilken tur. Och nu hoppas jag också att vi då får lite iron här inne. Eller järn som det kallas på svenska. Jag fattar det där ljudet. Och det var någon i kommentarerna som skrev om det ljudet, att det var typ Herobrine och sånt, vilket är väldigt spännande. Och jag måste erkänna, alltså Herobrine finns ju antagligen inte i spelet, men det är ändå en väldigt så här intressant lore och saga om Minecraft, liksom hela den här historien om Herobrine, vilket jag inte kan så jättebra, men man har ju man har ju hört mycket om sånt där genom tiderna. Nu var det mycket monster, men såg ni det där? Jag hittade allt iron för en gångs skull, vilket är otroligt bra. Och jag är väldigt pepp nu på att få det. Men vi har lite problem här, för vi har massa monster och ett skelett ser jag också. Och kanske till och med en creeper. Kan det vara så att det är en creeper där inne? Jag är lite rädd nu, men vi gör så att vi käkar en kycklingbit. Så, och sen sticker vi in här och fightas mot skelettet! Wow! Okej, okay, jag måste verkligen fixa en sköld, men det här ska nog gå i alla fall. Okej, okay, hälften av livet, det var inte så bra det där. Vi lyser upp det här stället, och kanske vi fixar lite mer facklor då, så vi inte stöter på fler monster nu. Men här har vi alltså iron, äntligen! Jag är så glad att vi äntligen hittade det. Och det betyder att vi kan fixa en ny pickaxe för första, och sen antagligen också lite armor och liknande, alltså utrustning, för vi är inte så säkra som vi är nu. Vad sjutton var det där? Jag blev jätterädd! Alltså jag blev vettskrämd! Hörde ni det där? Vad sjutton? Är det en drown här ovanför? Det låter som de där nya zombie-typerna. Vad rädd jag blev. Förlåt, jag skrek. Okej, vi lägger ut ett crafting table. Och sen ska jag också göra lite... Jag tänker vi gör typ två stycken ugnar. Så där. Och så smälter jag min iron då, medan vi fortfarande håller på att skaffa mer här. För jag tror att det kommer bli så att vi får mer och mer. Och då är det bättre att vi bara kör på, så vi kan fixa en ny pickaxe så snart som möjligt. Nu har jag också fler skelett och monster. De är antagligen här i mörkret. Ja, där nere. Jag gör så att jag fixar för det första en pickaxe, men sen också en sköld. Och frågan är om jag kommer ihåg hur man gör såna. Det är väl så här man gör dem. Och sen en iron. Yes! Vilken tur. Det kan vara väldigt, väldigt användbart när vi då stöter på monster. Sen då en ny och fräsch iron pickaxe. Järnhacka. Och sen tror jag nästan vi är redo att gå ner där och fightas mot skelettet. Här skelett. Det är två stycken. Aj. Och en zombie. Det här är rackarns obehagligt. Okej, vi hoppar ner. Och så ska vi... Nu ska vi se.
skydda oss. Oh, okej, nej. Det är tre stycken, det är en creeper och en zombie. Det är inte någon bra idé att gå ner där. Överhuvudtaget. Vi gör så här, vi stoppar det här vattnet. Så. Och sen vet jag inte alls hur vi ska göra det här. Men hörni, det är alldeles mycket monster. Jag tänker att vi fortsätter hitåt istället. För det där är ingen bra idé. Så där vi plockar upp det. Plockar upp den ugnen, vårt crafting table. Och sen drar jag då ner i det här mörkret här borta. Men innan vi gör det ska vi också plocka upp den här ironen. Eller järnet. Wow, det var mycket här. Och nu... nu föll all... All sånt där gravel här omkring. Det var lite mer, men här tog det slut. Okej. Okay. Jag får väl göra så att jag sticker ner här i mörkret då, även fast jag inte tycker om det stället. Men jag ser mycket iron och liknande här, så jag tänker att det kan bli väldigt bra att utforska här omkring. För då kan vi få lite mer liksom resurser och liknande. Och sen är det också så att om man lyser upp tunneln, då kommer inte några fler monster senare. Så det är väl bra det. Hela zombie, hur mår du idag? Åh, det är mycket skelett och liknande. Och nu kommer en creeper också. Åh nej, det blir vår första creeper vi möter i spelet. Nu ska vi se. Åh! Du ska inte springa. Sprängas på mig i alla fall, det gjorde den inte. Aj! Åh, du har skelett. Bort med dig! Oh, wow! Kolla in det här! Vänta. Okej, vi besegrar dem här först. Så vi inte tar massa skada. Men kolla här nere! Det är lava, obsidian och till och med guld! Wow! Nu kommer zombies bakifrån också. Aj! Jag har ingen mat kvar, så det här är inte någon bra idé alls. Åh nej, vänta, jag har ett äpple. Bra. Det får duga för stunden. Åh nej. Aj. Okej, jag har två hjärtan. Det här var ingen bra idé. Jag sticker härifrån. Den skjuter bakom mig. Vi sticker ut härifrån. Fixa lite mat och sen kan vi komma ner här igen och försöka ett nytt försök. För jag tror inte att det är en bra idé att sticka ner där med så lite liv. Har vi lite mer järn på vägen ut? Passa på att plocka upp det. Hur mycket har vi ens nu? Alltså, vi har hittat ganska mycket nu, vilket jag är väldigt glad över. Vi har 15 stycken. Det räcker inte till armor än, tror jag. Men nästan där. Så det är bra. Bort med dig i vatten. Så, vi har lite mer. Åh nej. Jag tror jag tog fel väg, men det är lugnt. Vi ska bara ta det här ironet och sen sticka ut härifrån. Perfekt. Okej, vi drar ut. För jag vill inte gå och slåss mot massa monster nu i mörkret här. Det är inte, aj, någon bra idé. Vart är utgången? Jag har typ fastnat där nere. Det var väl högst upp här. Är det så? Ja. Det här verkar vara rätt väg. Jag vill inte fastna nere vid zombies och skelett och grejer. Och här har vi en gris. Hello! Jag är jätteledsen, hör du, lilla grisen. Men jag behöver tyvärr ditt kött för jag är otroligt hungrig. Och jag håller på att dö nu i natten. Vilket inte alls är någon bra sak överhuvudtaget. Tillagat fläsk. Oh, okej, där är en drown. Okej, vänta. Låt mig äta upp. Oj. Jag känner mig väldigt hotad här. För jag har så himla lite liv just nu. Tar vår andra fläskbit. Så där käkar upp den. Och äntligen kommer vi kunna få vår hälsa tillbaka. Så där någonting. Alltså vilket äventyr. Den här grottan var ju ganska läskig. Ja, nu är vi i alla fall säkra igen. Och vi kan fortsätta slåss mot monsterna. Men jag måste nog fixa lite mer mat innan vi sticker ner i grottan igen. För den var väldigt, väldigt farlig. Där var det där ljudet igen. Kan det vara så att Herobrine följer efter mig och gör massa ljud för att skrämma mig? Jag vet inte, men chansen, den finns väl där? Egentligen inte då, som de har sagt flera gånger att de tog bort Herobrine, även fast han aldrig existerade riktigt i spelet. Nu springer jag bara här mitt på fältet, men jag, nej. Massa monster runt omkring, det är typ skelett och massa andra farliga saker som väntar. Men här är min säng, dock kommer jag då inte kunna sova nu, för det är massa monster i närheten, nej. Sov. Yes! Okej, vänta. Ställa sig att jag somnar innan monstret kommer ikapp. Yes! Okej. Det betyder också att det där skelettet... du kommer brinna inte så tufft nu längre, va? Och du kommer brinna i solljuset. Bam! Jag fick lite... Nu ska vi se. Jag fick ganska många ben. 14 stycken. Och vet ni vad det betyder? Att vi kan göra en grym farm. Så vi gör så att vi smälter vårt järn. Men vi fixar också en sten... vad heter de egentligen? Nu har jag ingen aning. En stenflåhacka. Okej, för jag vill fixa en farm. Och då behöver jag också en hink. Så vi har lite vatten och liknande. Man kan ju inte ha plantor utan vatten. Och sen då vill jag fixa till marken här omkring. För just nu är det bara massa vatten här. Och det är ju inte alls bra om man ska skaffa farm. Jag gör också en stenspade så vi kan gräva ut det här stället. För nu behöver jag ganska mycket dirt och liknande.
för att då fylla upp det här hålet och sen göra platt mark att fixa vår lilla farm på. För jag tänker att vi ska ha lite vete, kanske lite morötter och liknande. Det beror lite på vad vi hittar då, för just nu tror jag inte att vi har några morötter eller så. Och jag hade ju helst av allt velat ha potatis, men då måste vi nog hitta en village, likaså med morötter. Vi tar bort allt det här gräset. Jag vet inte varför det flyger, men det brukar bli så ibland. Okej, men vi gör så, vi fixar till här. Jag lämnar ett hål för vattnet här omkring. För jag ska visa, jag brukar göra så att jag har ett hål och sen har jag 1, 2, 3, 4 runt om. För jag är rätt säker på att det är så långt vatten räcker, vilket är helt otroligt. För man får väldigt mycket liksom plats med bara ett block vatten liksom. Det är helt otroligt här. Så vi kan liksom ha allt det här från ett enda vattenblock. Och det kommer vara liksom näringsrikt, det kommer vara blött nog för att växa. Och det har solljus, vilket är perfekt. 1, 2, 3, 4. Och då behöver vi bara fylla upp allt det här. Och sen har vi helt enkelt en helt perfekt liten plott här för att växa massa vete och grejer. Inte så illa va? Det börjar ta sin form här. Och vi skulle också kunna fixa lite så här plankor eller något emellan, bara för att få det att se riktigt snyggt ut. Men ja, jag ska i alla fall tänka på att det viktigaste är att vi fixar mat nu och inte att det ser bra. Tjenare Polle, hur mår du? Jag måste hörni få en så här häst. Är det så att vi har en sadel? Jag tror inte det. Men det känns som att vi kanske har det, för vi hittade ju en dungeon, men jag kommer inte ihåg ifall vi fick en sadel eller inte. Men det hade ju varit helt otroligt om vi kunde fixa en häst ganska snart. Nej, vi fick ingen sadel, okej, men det är lugnt. Men då var det dags att börja plantera. Jag ska bara ta bort all gräs här omkring så vi får lite frön. Det är ganska coolt ändå, man bara kan ta frön från gräset och sen få vete från det. Alltså, vilken cool game mechanic. Så, vi planterar ut lite, jag tror jag förstörde marken nu, lite här omkring. Och nu är vi alltså en bonde, vad grymt! Och det som är bäst nu är att vi också har de här bena, så vi kan göra benmjöl. Och då växer de här direkt, vilket betyder att vi kommer få massa vete som vi sedan kan plocka upp, göra bröd av och sen plantera igen, för vi får ju ännu mer frön från det. Kolla här va, inte så dålig start. Det enda jag behöver göra nu är att fylla igen hålet där. Och kolla vad fint det börjar bli här. Alltså jag gillar det. Och oroa dig inte, jag har fixat en infinite water source här borta, så vi har oändligt med vatten. För att jag tog ju bort allt annat vatten där borta, men vi har alltid oändligt här i, vilket är grymt. Och nu ska vi också fixa lite mer frön till farmen, vilket vi kan enklast göra genom att bara hälla vatten över allt gräs. För kolla in det här. Boom. Det tar bort allt gräs i närheten och vi får massa blommor och då sädesfrön att fixa till vår farm med. Alltså det är ännu mer flygande gräs här, jag fattar inte varför det är så mycket av det. Oh ja, jag ska inte klaga, vi får frön och det ändå så det är väl bara bra. Översvämning! Och då får vi ännu mer frön. Alltså det är så underbart att bara städa upp här och ta bort allt gräs. För jag tycker inte ens om gräset så jättemycket. Det ser mycket finare ut när man liksom har plattat till marken och bara fått bort allt gräs här omkring. Och så är det otroligt tillfredsställande att bara rensa bort allt här och sen få ut något användbart av dem. Med fröna alltså som man kan plantera och få mat. Alltså det är så bra. Ja, men då återstår bara att fylla på då här i farmen. Så vi ska bara lägga ut massa frön här. Och sen kanske vi ska fixa ett litet stängsel runt om. Men det beror lite på om jag ska expandera den senare. För jag tänker, just nu har vi bara en plott. Men vi kan göra hur många som helst egentligen. För vi har ju en oändlig värld att bygga ut den från. Så vi får väl se hur vi gör. Men jag fyller på här så mycket jag kan. Och sen ska jag då använda min mjöl här. Benemjöl. För att fixa till så vi får lite mer vetemjöl. För nu börjar jag bli hungrig igen. Och vi behöver ju också mat då till att äta. Så där, massa fräsch vete och så får vi ännu fler frön. Alltså det är det som är så grymt. När man formar så får man alltid ut mer än vad man behöver så man kan fortsätta expandera väldigt, väldigt enkelt. Känner du kyckling? Vill du ha lite frön också? Varsågod. Och så ska vi bara fylla på här. Så, den är nästan färdig nu. Och nu ska jag också fixa till lite bröd. Vi ska baka och fixa och dona. Och jag fick också ett ägg. Vi kan fixa en liten form för hönor sen, det vore något. Nom, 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 nom. Det känns bra att liksom försörja sig själv på det här sättet. Man har en farm, man har mat, man har ägg och hönor. Vill du ha en liten hön, bebis? Plopp! Åh, det kom ingen. Ja, vad ska vi kalla dig för då? Vill du bo här med mig? Kan vi locka med den här lilla kycklingen in i huset? Kom. Ja, här får du bo. Ja, kom in. Det ser så söt ut, lilla kycklingen. Hallå. Vill du käka upp den? Varsågod. Okej, vi gör så ni. Att vi fixar lite mer frön här omkring. Inte till kycklingen då, utan till vår lilla farm.
Sen tänker jag då att vi kan avsluta dagens video här, för jag är väldigt nöjd, vi har fixat till ganska mycket, vi har fått mat och lite mer järn. Just det, på tal om järn, vi ska fixa till vår rustning också, för vi har 22 järntackor att fixa till med. Så vi gör en sån här chestplate, vi gör lite byxor, en hjälm. Och sen behöver jag en till järn för att kunna fixa skor, så det kan vi tyvärr inte fixa. Men det här duger gott och väl, så där. Ha! Kolla in där! Vad fint, och vi har också en sköld och grejer. Alltså det blir riktigt bra här i världen. Och nu går solen ner i horisonten. Alltså det är så underbart det här spelet. Men jag lägger på den sista här så vi har en komplett veteform. Och då kan vi få gott om bröd i framtiden så fort vi har växt upp. Och vi måste också fixa hästarna kanske. Vi borde ju liksom tämja dem och grejer så fort vi får en sadel. Men i alla fall har det här blivit slutet på dagens video här av lite mer Minecraft på kanalen. Tack så mycket för att du kollade på den. Tyckte du om det så får du jättegärna lämna en like nedanför. Och glöm inte också att prenumerera på kanalen och stå på ringklockan så att du inte missar några av mina framtida videos. Så hörs vi imorgon i nästa. Godnatt och hej då! Woo!